köpa bananflugslinjer från specifika firmor. Och det som är ännu trevligare är det att man kan få en viss mutation i en viss gen. Och det här kostar ungefär 20 euro styck. Alltså, så man kan ju tänka på att det finns en business i de där bananflugorna som du har hemma. Att börja sälja dem bara, så kanske det finns någon som jag till exempel som vill köpa dem.